Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Hur är det med min psychic, Karla? Jo, det är jättebra, tack. Är det bra? Vad härligt, vad härligt. Ja. Jaha, hur har du haft det? Jo, det har ju varit bra. Det har varit Halloween. Sen sist? Jo, jag vet. Jag måste ju säga till alla lyssnare som ni kanske har sett det, men i Norrbotten i alla fall, de som läser NSD, sen finns det ju att läsa på nätet också. De var med i tidningen, hon och hennes man eller familj överlag, där de visar hur tokiga och galna de är i pynt till Halloween. Fast där är det väl en lite intriger mellan dig och din man, va? Ja, lite grann. Vi tävlar vem som har mest pynt. Ja, men alltså, är det du som har Halloween-delen eller är det du som har juldelen? Nej, jag har jul. Han har Halloween. Du har jul. Hur kommer det sig att du har jul? Jag vet inte, jag har alltid tyckt om jul. Alltså sen jag var liten, min mamma pyntade ganska mycket, så att jag har ju växt upp med ett hus full i pynt. Så att det har ju följt med mig. För mig är ju julen, alltså det är tomtar, det är rött och det är mycket glitter och glamour, eller? Ja. Nej, men det är det mysigaste tycker jag av hela julen. Alltså mer än alla presenter och allt det här, så tycker jag det är jättemysigt att ha jultomtar överallt. Ja, tomtar finns det ju överallt. Det vet vi ju. Men... Ja, självklart. Ja, men jag tänker... Ja, men det där känner jag igen faktiskt. Om jag ska vara ärlig. För att jag sänker bara ljudet på så att det inte börjar ringa mitt i allt. Jag hade glömt bort det. Bra minne, men kort har jag. Jo, nej, men jag kommer ihåg för när man var liten, alltså det är ju jättemycket det var ju jättemycket julpynt. Alltså i Sydamerika överlag så är det väldigt amerikaniserad. Jo, vi hade ju, det fanns ju inte så mycket i Sverige när vi kom. Nej, så jag vet att min mamma tog ju med sig från Chile. Och då var det ju såna här ljusslingor med färger som blinkar. Ja. Och så hade de musik, julmusik i sig. Och jag vet att hon satte det på balkongen och folk gick förbi och bara stannade upp och tittade så här bara. Det var ju som väldigt nytt. Det var ju nytt här. Det fanns ju inte. För det kommer jag ihåg också. Vi hade det på Porschen och julgran. Det skulle vara äkta gran. Ja. Så faktiskt vi gick ut och högg en gran alltid. Någonstans. Så är det någon som saknar någon gran så är jag skyldig. Nej, men för de gillade inte plastgran, de gillade ju lukten av gran. Enda gången vi hade en riktig julgran, det var ju när vi återvände till Sverige en gång efter vi hade flyttat, jag och mamma. Okej. Men då fick vi fast då var det ju en polis som vi lärde känna. Han tog med oss till en skog och bara, men välj en gran, och då var det så första gången vi fick en äkta. Du menar en polis? Jaså. Men annars har det varit plast, men jag är ju fortfarande så här för... Alltså jag tycker inte om den här moderna julen. Nej, inte jag heller. Utan jag är ju med för den här gamla julen. Alltså min julgran ser absolut inte ut som de här i tidningar och i filmer, så att allt ska vara samma färg, alla pumlor, allt ska vara lika, utan det är så här... hundratals pumlor i olika färger och olika, det ska vara så här, det ska vara en gran. Och det ska blinka och det ska under granen så ska det vara ett sånt där Jesushus. Ja, det har jag också. Betlehemshus eller vad man nu ska säga. Med Jesu barnet och Maria och Josef och de vise männen. Och, det har jag också. Ja, som när han föddes ju en lagor. Så det hade, och jag kommer ihåg när jag var liten, jag låg och tittade på den, för jag tyckte att det var så fint. Alltså, så ni vet, till exempel i Chile nu, där är det ju sommar, jul, så det är ingen snö. Och snö finns inte över hela Chile, utan det finns ju bara i södra delen. Ja, precis. Så att
där känner de till snö, men från mellandelen kan man säga upp till norra, de vet inte vad snö är. Nej. Det finns ju jättemycket snö på Anderna och så i södra, men sen annars är det, det kan vara typ 35 grader varmt på julen. Så att, så jag tycker att faktiskt på den fronten tycker jag bättre om svensk jul. Jo, alltså jul ska ju vara med snö, enligt mig. Ja. Så jag gillar ju, därför älskar jag jul. Jag tycker jul är min grej. Så jag har ju tagit över mycket av det mamma hade, men sen har jag ju gjort mitt eget förråd. Ja, men det är ju förråd. Du har väl en container? Eller? Jo. Du och din man, vi säger hennes man för vi ska inte nämna namn i podden på folk som inte är här. Så att jag vet ju att det är nästan världskrig hos er. Ja, nästan. Han har ju 24 lådor med Halloween. Inte mer? Nej. Bara 24? Okej. Och så är det några skyltdockor och sådär stora. Och jag har väl en 35-38 flyttlådor. Okej, men då leder du alltså med 10-12 lådor mer än han? Ja, ungefär. Han räknade förra året mina tomtar. Och jag ligger på kanske... Hur många kom man fram till att du hade? 455. Inte fler alltså. Nej. Du fattar vad jag syftar på. Jo. Ja, 455 tomtar. Ja, jag måste ringa han någon dag eller höra med nästa gång jag träffar han. Ja, hur går det med tomtarna och Karl? Ja, du. Ja, det är kul. Men vad kul, men ungarna uppskattar det då? Ja, absolut. Är det många som är och tittar på huset och sånt där? Jo, alltså vi startar ju, Halloween startar vi ju andra veckan i oktober. Ja. Och så får du sitta till andra veckan i november. Ja. Och då åker det bort och så åker julen fram. För du vet, jag plockar ner allt. Alltså allt blir ju jul. Ja. Vi byter ut alla alla dekorationer i alla hyllor, allting. Lampor och sånt där också då? Eller? Allt. Men har ni inte funderat på att köpa gemensamma lampor? Gardiner, allting. Ja. Och sen får du ju julen sitter ju ungefär till slutet av januari någon gång. Lite efter 20 knut. Ja. Jo, nej, alltså jag kan säga så här. Förut julpyntade jag lite när grabbarna var små och sånt. Men jag har inte varit så jättemycket för julpynt och sånt där. Alltså, förutom när jag var mindre hemma och så. För oftast så har jag ju jobbat när jag har bott själv. Jobbat julhelgen eller så har jag åkt ner till mina föräldrar i södra Sverige. Och då har man varit, och sen har man åkt hem då så att man jobbar nyår och sånt där. Så att det har inte varit så mycket jul på så sätt för min del, men på senare år har det blivit lite mer så där. Och så jag kan säga så här, det var något år där som julgrejerna var framme inomhus till april någon gång, för jag hinner inte plocka bort dem. Så jag är lite slö när det gäller sånt där, så att då är det liksom man kan ta fram någon tomt. Jag har inte 455 tomtar då. Fast jag borde nog ha lite fler tomtar som är på vift. Nej, men jag har lite vanligt sådär, men det är en liten gran och så typ bara för att ha någonting. Och visst, fönstren, då byter man ju till ljusstakar och julstjärnor och sånt där, men det är som... Jag har ju 5 granar. 5 granar? Har du mansion eller? Men alltså jag har en stor gran, en mellangran som står ute, och så har de små barnen varsin gran i sitt rum. I sitt rum, ja. Så där är det 5 granar. Jag tänkte ju säga, storleken spelar ju ingen roll på granarna. Det vet du väl, Karla? Nej, men vet du att min mamma när jag var liten så brukade hon säga att granen, jag vet inte om det är en tradition i Chile, men granen storlek är beroende på hur stor familjen är. Så ju större familj du har, ju större gran bör du ha.
Okej, alltså då Så att kan vi har jag... ju jättestor gran. Ja. Ja, men då är det ju lika bra att ta granen som är typ vid kurvan till er och pynta upp den. Nej, men du vet, vi köpte en ny gran för några år sedan. Och då köpte vi största granen de hade på Okej. Rusta. Och Ja. jag tror att den är 2,50. Ja. Och vi har bara 2,40 till taket. Så jag var tvungen att vika lite. Så jag får inte plats med någon stjärna på min gran. Men varför klipper du inte där uppe bara? Nej, inte förstår jag ju det. Ja, men du sätter ju ändå en stjärna där så det syns ju inte. Nej, men det går ju inte. Jag kan inte sätta stjärnan för den når precis. Alltså men om den du tar i taket. klipper. Nej, men det går inte. Då blir den för ful. Men, ja. Ja. Och det mest otroliga är ju faktiskt att jag vet exakt alla mina tomtar. Min man testade ju mig förra året. Men det förstår jag. Han gömde undan 3 lådor. Och så när jag hade packat upp hälften så sa jag så här, vet du, jag saknar tomtar. Han sa, nej det gör du inte. Det finns ingenting kvar. Jo, så här. Så visade jag bild på mina tomtar. Så här, den här och den här och den här saknar jag. Vart är de? De har sprungit iväg. Tomtarna är på vift. Ja, när jag kom hem från jobbet var de framme. Då erkände han att jag hade lämnat dem enkom bara för att kolla om du var med och visste vad du hade. Och jag vet exakt vad jag har. Du vet när du sa att han hade sagt att dina tomtar är borta. Jag började garva inombords. Alltså, det var nästan att jag inte kunde hålla mig. För det lät så jävla roligt. Fan, nej Karla, dina tomtar är borta. Du har inte så där många tomtar. Hur är det med han och Halloween-pyntet? Och vad är det för grejer typ? För det tycker jag är fascinerande. För något år sedan var du i något hus som, jag vet inte om de försökte få kontakt med uterymden på Hertsön här i Luleå. Det lyste, alltså om ni har sett typ ett päron till farsa eller typ, det är någon sån här julfilm där de liksom ska ha så mycket ljus så att du ser det från typ rymden. Och man gjorde det faktiskt det var på något hus som har gjort någon sån där grej och så har de tagit, jag har sett det på nätet, tagit en bild och man såg att det lyste ut i rymden tydligen. Någonting. Alltså... Nej, alltså så mycket ljus har inte vi, alltså om vi nu pratar om Halloween. Utan det är ju, vi har ju mycket, såna här hängande spöken, vi har mycket skelett, alltså såna här full size. Sen har ju min man väldigt så fascinerad i porslinstocken. Okej. Så att vi har fyllt hela, alltså under trappen, från golvet och så halva trappen full med porslinstockar. Och du vet, vissa utav dem har ju så målat om och gjort så här läskiga krackelerade och lite så här. Ja, jag tänkte säga att de är ju läskiga som hade dockor. Ja, alltså oavsett om de är målade eller inte, överlag. Ja, och många har vi ju faktiskt fått köpa väldigt, väldigt billigt. För då hade ju någon kollega på jobbet. Vet du att jag har så här ärvt av mormor eller vad det nu var. Typ 2 flyttkartonger med dockor. Jag vill bli av med dem för jag tycker de är läskiga. De bara tittar på mig. Ja, men alltså de är ju det. De är ju riktigt läskiga. Men jag tar dem. Så vi har ju tagit hem dem. Och vissa utav dem har vi ju fått med så här gungstolar och grejer. Så du vet, vi sätter ju, hos oss är det mycket ljud och ljus. För det gör ju jättemycket. Ja. Så då har jag ju satt sådana här blinkande ljus vid dockorna. Och så har han satt en högtalare och så sätter han sådana här från skräckfilmen. Do you wanna play? Alltså jag hade dött. jag hade dött alltså. Jag hade fan inte... Jag hade flyttat. Under den tiden tältat utomhus eller någonting. Nej men när man snackar om det här, alltså vi skrattar ju och skämtar och sånt där. Men för många människor är ju de här tiderna väldigt tragiska också, deprimerande och väldigt hemska, för de har ju varit med om olika saker, eller att ensamheten kommer in och sånt där, att de känner sig själva, att de inte har någon att fira de här tiderna. Hur, alltså vad tänker du om det?
Jo, alltså visst är det ju så, speciellt på julafton. Men vi har ju alltid försökt bjuda hem alla som vi känner, som vi vet är liksom själva och så. Och få vara med. Ja, men det är ju bra. Det är ju Och vi, jättebra. för vi kör ju inte för äldre barnen, och vi vuxna kör ju inte presenter. Utan Ja. vi kör ju julspelet. Okej. Så att alla som kommer till oss, då säger vi så, ja men då ska man ju köpa en present för en viss summa, att, ja men typ 300 spänn max. Mm. Och sen kör vi julspelet och då blir det vad det blir. Men, Ja, men huvudsaken är ju att man umgås och äter och liksom Ja, men det kör vi också faktiskt. Vi har som slutat med det där. Så kör man julspel, för jag tycker liksom julen är mer för barnen. Ja. Alltså så, och så för de vuxna, det är ju visst att man umgås, käkar lite, och sen är det kul med det här spelet, för det kan faktiskt bli intriger om det också. Ja. Måste jag säga. Och det tycker jag är fint. Men jag tänker så här att har ni någon där ute, alltså ni folk där ute, jag vet inte, men jag tänker i år, kanske beroende på vart jag kommer att fira jul, eller jag och min tjej firar jul, min fru, kanske att man tar hem en person eller två sådär, för som är ensamma, och jag tycker att fler borde göra det och tänka på det faktiskt. För att Jo, jag läste faktiskt förra året, var det en ung tjej som hade anordnat en julmiddag. Och hon hade ju bjudit folk som var ensam. Jag tror hon hade typ 7 eller 8 gäster hemma och det är hos ju sig. jättebra. Och det finns ju folk, alltså, ja men det behöver inte vara vem som helst om man inte vill ta hem till sig vem som helst, utan det kan vara en vän, en bekant, en kollega, en granne, alltså you name it. För jag tycker att under de högtiderna, och det gäller alla högtider överlag. Jag tänker inte bara jul och halloween och typ sådana här midsommar, påsk, allt sånt där. Men bjud hem någon som är och visa lite medmänsklighet. Jag är mycket för att bjuda hem folk. Ja. Jag tror min man tycker att ibland är Ja, lite du för bjuder mycket. hem 455 tomtar så. Nej, men ibland kan han tycka, för jag är så jag tycker att ingen ska behöva vara själv. Nej. Och jag är väldigt mycket så här, ja men som du säger, midsommar och Sveriges nationaldag, eller vad det än är. Alltså, ja men. För man tänker på det där med till exempel, det är så många, och det är jättefint och det är jättebra, så många som engagerar sig i det här med Musikhjälpen. Men sen dör det ut liksom. Alltså det är en vecka per år där alla är superengagerade. De gör olika grejer, samlar in allt möjligt. Och jag säger inte att det är fel. Jag brukar själv liksom när skicka en slant eller önska en låt eller något sånt där. Men det är ju inte bara då. Nej. För så som det ser ut i samhället idag, jag tror att människor behöver omtanke, medmänsklighet, att man bryr sig om varann och inte är så själviska. För det kan jag uppleva faktiskt överlag ute i samhället, och att den här hårda klimatet som är bland annat på sociala medier, det är som att det har blivit att allt har blivit accepterat mer eller mindre, att allt är okej att bete sig hur som helst. Nu hamnar vi lite in på en politisk spår så här, men jag har märkt att sen den här regeringen som kom till makten, så har det blivit mer normaliserad att uttrycka sig på olika sätt mot alla slags människor. Oavsett om du är utländsk, svensk, om du är muslim, om du är kristen, om du är jude, vad det nu kan vara. Att det har blivit och vi har ju ett problem i samhället där det finns barn och ungdomar som tar efter vad vuxna gör. Och sen kommer ju sådana här vuxna och ska peka med
med fingret och säga ajabaja, det här är inte bra, men har ni funderat på hur ni beter er på sociala medier? Det är ju ni som ger exempel och öppnar upp för att folk kan bete sig som ett riktigt arsel. Faktiskt, alltså hänger du med på vad jag är ute efter? Ja. Och jag tror att börjar vi bry oss mer om varandra, börja ta hänsyn till varandra och respektera varandras åsikter och respektera varandra överlag. För det är ju det en demokrati handlar om. Respekt för den andras mänskliga rättigheter, för hur är din tankesätt, ja, allt som har en demokrati att göra. För det är någonting fint och det är inte alla länder som får uppleva så. Du får yttra dig hur du vill, men tänk på hur du yttrar dig mot andra. Ja. För jag tycker att någon gång måste det ta stopp om vi ska ändra samhällsspelet så som den är. Så måste vi titta på oss själva och se hur beter vi oss. Och det gäller mig också. Jag kan ibland bli irriterad och förbannad på någons inlägg och så skriver jag någonting. Men det är ju... Och det står jag för. Alltså vi är ju inte mer än människor, men att vissa uttrycker hat. Det är inte okej. Nej, tycker jag. nej, det är inte det. Det är det som gör mig... som jag kan bli väldigt sådär, alltså vart är världen på väg? Ja. För de senaste, och nu är det inte bara med den här regeringen, men vi säger de senaste åren har det ju blivit mer, alltså på en del är att det har blivit mer normaliserat, som jag sa, det här med att peka ut vissa grupper, peka ut vissa människor, vissa religioner och sånt där, eller viss utseende. För förut var det inte det på samma sätt. Alltså det fanns, men man såg det inte på samma sätt för det var inte lika accepterat. För märkte man att någon betedde sig så, då tog många avstånd eller du ville inte visa det för du ville inte att folk skulle tycka och tänka om dig. Förstår du? Men nu, det där känns som att det är borta. Ja, den spärren är borta. Så är det ju. Och jag tror att det är viktigt att vi tänker på hur vi beter oss, alltså vuxna, för vi är ju ett exempel för de yngre. För ser de att vi beter oss på ett sätt, då tänker de, men det är okej. Jag kan också bete mig som ett arsle på nätet eller mot folk i skolan överlag. Och det är ju där det växer fram det med mobbning och allt sånt där, som att sprida bilder eller falska anklagelser om någon eller någonting överlag. För det har jag ju märkt att det har blivit ett större problem bland ungdomar. Att de hänger ut varandra på sociala medier med bild. Vissa det kan ju vara väldigt hemska bilder, alltså, eller hemska, men både och. Alltså, det kan ju vara sådana bilder som är sexuell antydande eller någonting annat. Och nej, sluta med det. Alltså, det är fan inte okej. Nej, och det är nog det som var så enkelt när vi växte upp. Att, alltså, jag tror jag fick min första mobil när jag gick i 6:an kanske. Men mobiltelefonerna då hade ju ingen kamera eller ingen internet eller någonting. Alltså det var ju bara för att ringa och skicka sms. Ja, och spela Snake. Ja, och på vissa kunde man mejla beroende på... Nej, men alltså i början så gick det ju inte. Alltså de här Nokia, de här hade ju inte för att skicka mejl. Nej, det var ju de här det var speciella sådana kommunikatorer, typ de här som man kunde skriva. Handdatorer. Som handdatorer lite mer eller mindre. Jo, det vet jag. Och sen, alltså det här med att du kunde mejla och sånt, det kom ju mer in på, lite passerat över 2000 där. För
Och då tycker jag att då var det ganska bra för att man var inte så utsatt. Och Nej. alltså, nog fanns det ju mobbning fortfarande i Jo, skolan alltså och i så. skolan och så. Men, ja. men det var ju inte kanske så grovt som nu, Nej. som du säger. För att nu med mobiltelefoner och allt, alltså, och du kan komma ut på nät ganska direkt vart du än är. Ja. Då är det som så här att folk har inte konsekvenset Nej. med att man lägger ut någonting på nätet, så finns det ju där. Ja. Och det spelar ingen roll om jag raderar, det kommer alltid Allt finnas där. Och samma sak där när man spelar Xbox, Playstation, dataspel och sånt där. Det är många äldre som spelar också, alltså från 70-talister. Det kan vara någon 60-talist kanske, jag vet inte, men mycket 70-talister, för vi växte ju, det var ju ändå den generationen som fick första Nintendo, som fick första Sega, som fick första Playstation. Vi var först med internet, så ni är skitunga där ute, ni var inte först, det är vi som var först. Nej, men alltså, förstår du hur jag menar? Men jag kan säga så här, jag spelar ju mycket Xbox, nu har jag inte spelat på ett tag, men när jag kör kod och sånt där, då är det väldigt mycket och vuxna som skriver och skickar, alltså i spelchattar eller överlag när man sitter och gamer och pratar med folk. Att de beter sig som fan. Alltså det finns vuxna som inte tänker och bara kan alltså säga vad som helst för att du ser dem inte. Du vet inte vem det är. Och det är fan inte okej. Alltså nu är det ju bra att de försöker rensa bort sånt där med AI och allt sånt där. Men jag tror ändå att det kommer bli ganska svårt. Alltså det är bara som det är, och vi måste lära oss att leva med det. Jo, vi måste, men om vi ska om vi har all den här tekniken, använd den på rätt sätt. Och tro inte bara för att du sitter bakom en dataskärm och är anonym på sociala medier och inte har ditt riktiga namn och inte ditt riktiga och har ett användarnamn som heter user bla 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 idiot eller något sånt där. Så tro inte att du kan bete dig hur som helst för att folk inte ser dig. Tänk på den andra som är på andra sidan. Du kanske gör att den personen börjar må dåligt, kanske begå självmord eller kanske någonting, alltså så pass. För det finns det är ju exempel. Många, det är många som alltså många historier som har kommit fram. Ja. Där ungdomar, tonåringar har gjort saker för att de har blivit peppade via internet. Och bli hetsade och liksom bara, vågar du inte, är du chic? Ja, men gör det och det och det. Och men testa den där tabletten eller testa och dra en lina eller testa det och det för att det är live. Och man ska inte uppmana folk till att börja med självskadebeteende. Självskada, säg. Nej. Tycker jag inte, för vi har ett stort ansvar i samhället. Alla medborgare överlag. Och det ansvaret har vi gentemot kommande generationer. Ja, och psykisk ohälsa idag är nog ganska stort oavsett. Alltså. Ja, för det är det många blir, alltså som mår dåligt, kanske det enda de känner att om jag sitter och spelar, jag mår bra. Jag glömmer bort min ångest, jag glömmer bort min depression för en stund. Och jag kan vara mig själv och göra någonting jag verkligen tycker om utan att någon klankar ner på mig. Men då kommer det såna här jävla dårar och idioter som sitter och klankar ner på dem där också. Och du skadar en människa. Visst, man kan bli förbannad och sånt där och säga saker, men tänk på hur du säger det eller vad du säger och säg det helst inte. Muta din mick eller vad det nu kan vara, så kan du skrika ut det och så sen kan du komma tillbaks istället, för att du vet inte hur mottagaren tar det. Och då bidrar du till att vi får ett skitsamhälle. Jo. Och att folk mår dåligt. Tänker jag. För det är såna här frågor som inte lyfts upp så mycket. De säger det är mycket mobbning, det är mycket på sociala medier, tänk på det och det och det. Men
det stannar ju bara där. Och ju oftare vi lyfter upp sådana här saker så kanske någon där ute polletten ramlar ner för och tänker, fan vad håller jag på med? Är du med? Jo. För man ser ju alltså, folk är vilsna. Det är många som är vilsna i dagens samhälle. Och minst inte ungdomar. För de hittar ingen tillhörighet oftast. Det är därför det är bra med idrott och lagspel och typ sån här. Och samma sak med spel som Xbox och allt det här. Fotboll, innebandy, basket och allt det här. För det får de en gemenskap. Men då är det upp till ledarna att se till att det inte blir fel. Jo, men samtidigt så har ju allt sånt här blivit så mesigt idag. Jo. För att alla sporter du går in och gör är ju så här, nej men det får ju inte kallas för en match. Det är ju liksom ett spel. Ja. Ingen vinner utan vi bara har roligt. Och det är som så här, men alltså snälla någon. Ja. Man måste ju lära sig det här med att vinna och förlora i livet. För det gör du livet ut. Ja, för det ibland vinner du, ibland förlorar du. Ja, för det är ju där du lär dig att ta de här smällarna. Alltså det är där du börjar grunda din plattform för framtiden. Där du lär dig att du kan misslyckas. Där du lär dig att du kan lyckas. Alltså du kan både vinna och förlora. Och det är inte fel med det. Nej, och det jag menar att alla de här sporterna som finns idag har ju också bidragit till att man gör så att barn och ungdomar växer upp i en bubbla. Ja, i en bubbla där liksom de blir lättkränkta. Och det är liksom så här, men nej, alltså ingen ska känna sig utanför. Ingen ska känna att de är sämre än någon annan. Men alltså snälla någon, du måste lära dig det. Man bygger inte ett samhälle på att ingen förlorar eller ingen vinner, utan för jag tror att det här är en sån här grej som grundar dig som från alltså i din fostran som människa. Och det gör bara liksom att jag kanske vill träna mer, utveckla mig mer för att bli bättre för att vinna. Men får jag vara nöjd med att jag alltid vinner eller att ingen vinner, alla vinner, då utvecklas du inte. Men det är ju som folk många gånger sätter som exempel, typ kineserna. Ja, men de är så överdrivna i sin uppfostran. Ja, men om de inte skulle vara det, då skulle ju inte de ha det land de har. Och det är ju för att de sätter krav på sina barn från det de är små. Man har ju sett det på nätet, alltså om man kollar. Barn kommer hem från skolan själva. De tar fram sina grejer. Vi säger till exempel, de hänger sin väska, de torkar av den, de tar av sig skorna, de gör det och det. Sen kanske de fixar lite mat till sig själva eller till och med lagar mat för hela familjen. Och enkla grejer, men de har så mycket teknologi, så mycket hjälpmedel. Har jag sett att de har ju som maskiner för allt i stort sett. Alltså, jo, men oavsett till exempel, de har ju det här med att vänta. Jo, nej men som sagt Carla, jag var tvungen att breaka lite för det var så mycket spring i korridoren här så att det var lite mycket ljud. Men det var därför. Så att nu ska vi försöka komma ihåg vart vi var i surrandet. Ja. Nej, men det är ju det här med att vi behandlar andra, beter oss illa mot andra, men och samma sak där med att vinna och förlora. Och jag tycker, jag vet ju från när jag spelade fotboll och höll på med olika sporter och sånt där, att men du förlorar. Det är bara så. Och lär du dig inte att förlora, hur ska du ta dig fram i livet? Nej, jag vet att det är många som har reagerat på det, alltså som har barn i sport och det, att man räknar inte poäng. Nej. Så att de har kupper, de har allt möjligt, men ingen räknar poäng, utan alla får medaljer, alla får pokaler, alla får allting för att ingen ska känna sig utanför. Och det är jättefel. Ja, jag tycker det också. Jag håller med om det faktiskt. För att det blir som inte det här att
man bara, men då gör jag inte mitt bästa för jag får ju ändå medalj. Jo, Lite känns det och som. det barnet, när det blir stort och kommer ut i riktiga livet, ja men du är inte engagerad. Nej, men tänk om du söker ett jobb och så är det 10 andra som söker och du inte får jobbet. Då har du förlorat på ett Jo. sätt. Alltså, förstår du? Jo. Men du kan inte ta det, du blir ju knäckt. Ja, men det är det jag menar. Och det gör ju också att folk börjar må dåligt. Och det är ju det som har gjort att vi har fått det vi har idag. Ja. Med jättestor procent med psykisk ohälsa. Ja. För att folk fattar ju inte alltså verkliga livet. Alltså det är hårt, det är jobbigt. Alltså lär dig att leva det. Ja. Livet är tufft. Livet är en match. Jo, alltså du får inte alltid silverfat. Nej, absolut. Tänk om någon skulle bli jätteallvarligt sjuk. Hur ska de tackla det då om du inte har lärt dig att det kan hända grejer under livet, alltså under gången. Och det är ju också därför jag tror att så många är så sjåpiga med att direkt det är någonting litet så mår man dåligt. Ja, något negativt. Och man blir superdeprimerad. Och för att om du tänker efter det här med utmattningssyndrom och går i väggen och allt det här har ju kommit upp nu. Ja. Men alltså senaste 10 åren alltså det har ju funnits hela livet. Ja, det har alltid funnits. Det är samma med ADHD och ADD och allt det här som finns. Autism och allt vad det nu är. Alla i vår generation har nog haft det eller har det. Jag tror nog att under hela tiden människan har funnits så har det funnits det här. Men det är nu på senare år, alltså senaste decenniet, man har börjat sätta fingret på just och bokstäver och olika diagnoser. Jo. Sen har du ju diagnoser som du verkligen måste bli diagnostiserad för också. Som till exempel manodepressiv som det hette förut. De bytte namn på det för det lät ju ganska hemskt eller som sådär. Många missförstod det här med manodepressiv. Det är ju bipolär sjukdom. Och det är ju samma sak ADHD. Ja, men då var man hyperaktiv förut bara. Liksom, alltså. Man hade lite extra spring i benen. Ja. Du hade ätit lite för mycket socker. Ja, och då sa föräldrarna typ, jag vet min mamma sa det alltid till min bror att ja men du måste springa av dig. Ja. Och då aktiverade man honom lite extra mer än mig. För vet du, det man gör nu för tiden, det är att man ger droger till barn. Jo, för att ingen har ju tid att aktivera ett barn som har ADHD. Och det är ju bara aktivitet du behöver. Jag vet att min bror sa ju det. Min mamma kunde ju sätta han vid matbordet och så här. Hon började med 100 bitars pussel. Till slut var han ju typ 7 år och fick bygga så 2500 bitars pussel för att det var det enda som lugnade ner han. Ja, men alltså det är ju för att de blir ju oftast väldigt sådär inriktade på det de gör. Koncentrera på det de gör. Det är ju därför det går dåligt i skolan för många som har ADHD. Alltså på min tid var det många inte var det, då visste man inte vad ADHD var. Och då var man ju liksom, koncentrationssvårigheter och allt det här. Det var det, men det var inte att de sa, men du har ADHD, du är en sjukdom. Nej, han har svårt att koncentrera sig, han måste få lite mer lugn och ro. Då fick man kanske, på den tiden fanns det ju mer möjlighet att du kunde ju gå från klassen och sitta med en lärare eller de samlade ju några stycken. Eller så fick du bara mata på. Jag vet att jag hade, nu som gammal har jag kommit på att jag har dyslexi. Och det har jag haft hela livet. Men när jag gick skola då var det som så här, men då måste du träna mera. Läs oftare, läs mera. Men jag tycker det är skittråkigt att läsa. Men då är du slö. Ska jag läsa en bok? Vet du vad som händer? Bokstäverna och allt, det flyter bara ju. Jag börjar ju läsa bra. Men allt flyter ju omkring. Sen vet jag ju inte på vilken rad jag var för att jag blir ju så bara men lyssna ljudbok. Åh gud. Ja. Oh my god, alltså det är det bästa uppfinningen. Ja, det öppnades ju en hel värld när det kom. Det gjorde du för mig också. Men alltså, jag har ju aldrig kunnat läsa en bok från A till B. Vet du, sen ljudboken kom har jag lyssnat på mer böcker än vad jag någonsin har läst under hela mitt liv.
Ja. För det blir en annan grej. Mm. Jag kan göra det vart jag vill. Visst, det kan du göra med en bok också. Men jag har svårt med vissa ord och läsa dem. Jag har svårt att sitta och titta på det. Det blir ju som bara... Allt blir blurrigt till slut. Alltså en ljudbok. Och alltså det är så skönt. Jag brukar sitta och lyssna ljudbok när jag sitter på muggen faktiskt. Jo, nej men det är så. Jag vet inte. Jag tycker att det är fel att vi uppfostrar våra barn i en bubbla som är att du är inte bättre än någon annan. Du är inte sämre än någon annan. Visst, det är bra det. Men livet funkar inte så. Nej, och livet är ju mer än så. Livet är en utmaning. Livet är att lära sig dagligen. För vi hade inte varit i världen så som i den platsen i världen vi är nu på jorden. Med all utveckling, all teknologi och allt sånt där. Om vi alla hade aldrig lärt sig att förlora eller vinna, tror jag. För det främjar ju utveckling. Jag var ju och tittade på den här komikern som var i stan. Han tog just upp det här. Och då sa han det att du som dagens generation, alla på sociala medier jobbar ju som entreprenörer. Och det visar ju bara för att dagens ungdomar, de siktar inte på att bli någon. Alla vill liksom ha världens lättaste jobb och tjäna jättemycket pengar. Alla vill bli influencers. Typ. Och det är som så här, men alltså, kreatörer. Snälla någon. Det funkar inte så, för den här bubblan kommer att spricka. Ja, den gör ju det, för när de kommer ut i äkta arbetslivet, alltså det räcker ju inte till. Ja, nej, men det är ju som med alla bubblor. Allt där. Kommer du inte ihåg, det fanns ju finansbubblan, det fanns ju bla bla bla, alla jävla bubblor som har funnits genom åren. Vad händer när den spricker? Folk höll ju på att bli galna för de förlorade pengar, de förlorade bla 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 och allt det. Alltså förstår du förlorar till slut. För du kan inte, visst du kan bli jätteduktig entreprenör. Men om du gör någonting som du är bra på. Jo, men det han menade det var att alla har skrivit på sin... Att de är kreatörer. Att de är det, fast egentligen är de inte det. Utan de är ju ingenting. De sitter hemma, de gör ingenting. Ja, nej. Och det är som så här... Alltså, du kan sitta och tjäna pengar nu för att sitta och spela tv-spel. Jo, det är också så här jättedumt. Alltså... Jag har ju barn som sitter ibland och kollar på sådana där videos. Och jag brukar säga, kan inte du stänga av den där skiten? Alltså bara hör den där personen skrika dumheter. Alltså hela jävla dagen. Men det är ju det jag var ingenting vettigt. Det var det jag var lite inne på. Alltså de här som sitter och kallar folk eller skriker på när man sitter och spelar spel och allt. De tänker ju inte på som sitter på andra sidan. Det är ju lite grann det där. Och visst, du kan bli jätteduktig. Det kan vara en talang att du blir duktig på att spela ett spel. Men jag kan säga, vet du hur mycket den branschen med spelkreatörer så som det heter, eller streamers, hur stor den är? Alltså den är miljonindustri. Så att det är inte så konstigt på att de bara matar ut för de vet att de är företagen. De kommer ju tjäna massvis på det så att men vi kan ju ge någon stackars jäkel om vi säger så då. Men lite pengar så att de blir lite kända och lite sådär. För det finns ju andra som börjar följa den här personen. Och de tjänar ju mer pengar på det. Och de där hörlurarna vill jag också ha, eller den där handkontrollen eller den där stolen eller jag vill också sätta LED och jag vill också sätta så där i mitt rum när jag sitter och spelar och det. Så allt i slutändan handlar om pengar. Jo, så är det. Oavsett vilket ämne man pratar om egentligen så bottnar allt i pengar. Tror jag. Alltså, jag kanske har fel, men det känns så. Jo, nej men så är det absolut. Det är ju som de här OnlyFans heter det. Ja.
något sånt där. Man bara tjäna pengar på vad då? På att sälja din kropp. Och så sen står de där och säger jag är ju då mot kvinnoförtryck. Du är delaktig i det. Men det är ju som det här, vi har ju ett intresse, vi brukar åka på Comic Con. Och på Comic Con så klär man ju ut sig. Då är man ju olika karaktärer. Okej. Ja, från serier eller filmer eller vad som Men det är en helst. kul grej. Och vissa är ju så här jätteengagerade och som blir jättefina dräkter och det. Men många som går på det där, alltså ungdomar, de ska ju vara såna här manga-karaktärer. Och oftast är det väldigt så här lättklädda. Men det är väl är det inte därifrån det kommit från första början, från manga? Jo, det är det ju. Men du har ju Comic Con och så har du Närcon. Okej. Och Närcon är mer mot manga. Comic Con är mer så mot superhjältar. Filmer och serier och lite mer allmänt. Ja. Men många som kommer dit av de här ungdomarna, de klär ut sig till manga-karaktärer. Ja. Och kineserna är ju väldigt speciella. Det har de ju alltid varit på att göra. Asiater överlag. Ja, alltså manga-karaktärer. Ja. Det är ju som bara kolla från våran tid, Sailor Moon, då var det så här extra kort och väldigt så här. Jo, Candy också. Ja. Minns du den? Och då kommer de här tjejerna sådär. Och sen kommer det ju killar och kanske tittar på dem eller slänger en kommentar. Och då blir de ju som så här. Alltså de blir förvånade. De blir som så här. Men gud, varför behandlar du mig som en typ prostituerad? Men det är lite grann, vet du, jag kom och tänkte på en grej. Halloween. Utklädnad. Vad är det man ser oftast folk klär ut sig till? Sekreterare, sjuksköterska, städerska, kvinnlig polis. Och de klär sig ut som att absolut inte så som de ser ut i verkligheten. Nej. För att det är någonting som filmindustrin har ju pushat fram, eller porrindustrin kanske till och med. Min man kallar dem för porr ja, vet du vad jag kallar det för? Världens största hoderihelg. Alltså, förstår du hur jag menar? Jo. Han brukar ju säga det. Ja, ska det vara en typ, bara för att säga någonting, en porrjävel, eller ska det vara, alltså... Ja. Eller en porr-Dracula, eller ska det vara en vanlig liksom, Dracula? Och det är ju samma sak med nu är det ju inte bara tjejer, utan nu är det ju killar också som det har blivit. Du ska se ut som någon byggnadsarbetare, så många alltså kollar du på en byggnadsarbetare, de ser inte ut så. För det första. För det andra... Nej, det är som du är redo för att komma på en... Det vet jag, en möhippa typ för tjejer. Ja, nej, men typ alltså man bara... Förstår du? Det ger ju fel bild. Och vad lär vi till ungarna? Vad lär ungarna av sig av det här? Jo, och vad lär sig självklart tjejerna? Alltså jag har ju döttrar också. Vi har ju pratat om det många gånger. Att alltså dagens flickor idag, det är mycket så här, ja men jag vill ha smink. Jag måste ha så här. Jag måste se ut så här. Bara, nej. Alltså våran dotter är 6 år gammal, men hon har kompisar i sin ålder som kan sitta och titta sig i spegeln och bara, nej, men jag tycker inte om mina läppar, jag tycker inte om det här, det är inte... Och det är som man alltså, men stoppa dem i dammsugarslangen då. Nej men alltså, vart har du fått det ifrån? Ja, förstår men det är ju du? från, alltså, från reklam, det är från sociala medier, det är från allt det. Visst, det fanns ju sånt där på våran tid också, om vi säger så här, när det inte fanns det med sociala medier på samma sätt. Men då var det ju för att media. Jo, men samtidigt var det ju som, du kunde ju ändå hålla dig borta. Jo. För att då hade de ju det här, till exempel tidningen där, här tidningen, vad heter den? Det var så här lättklädda tjejer. Men vad det fanns ju så många. Nej, men det var jättepoppis. Vänta, jag ska springa till min skopskoja på Porschen och kolla om de finns kvar. Vad fan hette den? Men vad heter det?
Slits. Jo, så. Ja, men då var det ju så här, då hade du ju valet om du skulle köpa det eller inte. Ja, men nu har du inte det. Så det fanns ju inte dessa påtvingat. Nu finns det ju påtvingat. För det är som till exempel våran dotter, hon spelar ju ett spel som heter Toka Boka. Vet inte om du har hört det. Nej. Då är det så här små figurer. Men i spelet, det är lite som så här SimCity från våran tid. Man kan bygga städer och grejer. Men i själva spelet, då kan du som köpa så här paket där det är så här, då har de fashion-kläder på sig och det är fina väskor och det är kläder och det är smink och det alltså det är småskit. Ja, men du bara ser på de jävla avataren du kan göra på nätet till dina plattformar och sånt där. Det är ju också kläder och det är också så där allt möjligt, men nu är då är det ju lite mer då kanske inte lättklätt på så sätt utan men det är kläder, men allt fixeras kring utseende. Jo. Och det är det som är så fel. Ja. Varför kan inte folk vara nöjda med sig själva och så som de ser ut, så som man varit skapt? Det är liksom... Du har inget val. Nej. Du föddes så. Du föddes så. Tyvärr, du är ful som fan, men alltså du föddes så. Nej men alltså, alltså förstår du vad jag menar? Men inte var det på samma sätt. Visst, det fanns, men det var ju mer såna här kändisar på den tiden och du fick ju valmöjligheten som du sa, men jag kommer ihåg när jag jobbade ju på krogen ganska väldigt många år, då kom ju det här med alla de här de här programmen som Baren och Big Brother och typ allt, och då började de här, då var det ju en marknad att då började de ju åka runt till olika krogar runt om hela Sverige. Och den här helgen har vi, vi säger bla bla bla, för att dra folk. Ja. Och de tjänar ju pengar på det. Ja. Och då fick man ju se så att det har ju som alltid funnits sådana här grejer, men med viss begränsning. Men samtidigt så var det ju som så här, visst fanns det, men... Realityprogram hit. Jo, men då var man ju ändå vuxen. Ja. För att det var ju ute på krogen. Det var ju 18 plus. Ja. Och jag menar, då är det som så här, då är du nog mogen att kunna scrolla liksom att, ska jag följa den trenden eller är jag nöjd med mig själv? Ja, men ändå, alltså förstår du vart jag vill komma? Att det här har ju funnits länge. Jo. Väldigt länge. Ja. Men nu har det blivit så överdrivet att det finns, jag tror inte att det går att hejda. Då kunde man ju i alla fall. Nej, jag tror inte det. Styra det. Alltså jag tror att för det är ju som idag, alltså det finns ju, jag har hört tjejer som är så här 25-30 år och börjar med botox. Och det är som så här, och fillers och grejer. Bara, så snälla någon, du har inte en enda jävla rynka i ansiktet. Hur fan kan du gå och göra botox och fillers? Ja, men det är ju sjukt. Till och med killar gör det nu för tiden. Jo. Nej, men jag har liten rynka här bredvid ögat. Man alltså... Ja, man bara kanske för att du skrattar mycket, inte vet. Måla över den då, typ. Men tänk dig, redan på 90-talet fanns det ju en svensk modell. Och det sades ju att han hade ju planterat in då magrutor, biceps och sånt där. För att han fick mer jobb på grund av det. Sen om det stämmer vet jag inte. Nej, sen finns det ju många tjejer som gjorde det också. Alltså, jag vet många tjejer sparade ju, alltså du vet de flesta fick ju en stor klumpsumma när de fyllde 18. Ja. Många tjejer gick ju och satte in silikonbröst eller läppar eller någonting bara för att liksom, men jag vill bli fotomodell. Ja. Men det var ju inte så vanligt som idag. Nej. Då var det ju en viss, det var en klick människor på den tiden. Det var en viss sorts människor, man säger så. Men jag tror inte att, visst, sen är det är ju som jag har sagt från första början, media. För då fick man ju se på TV. Alltså som när man såg Baywatch,
till exempel. Man bara, ja, jag tyckte det var spännande med livräddningen med allt det, men man bara, inte flyter du bättre för att du har typ såna här bubassas. Nej, men Jo, alltså, men det var ju inbyggda flytväst. Ja, flyttituttar. Nej, men alltså, förstår du vad jag menar? Man bara, vad har det med det att göra? För alla ser inte ut så där på stranden. Nej, och alla killar var ju supervältränade och jo. Ja, och man bara, alla människor ser inte ut så där, för alla har inte anlag för det. Nej. Visst, du kan träna och se ut, alltså träna, men du får ändå inte kanske rutor fast du tränar. Eller bli jättestor eller jättestark. För sen märker man ju de här, jag brukar kalla dem för strandraggarna. Jättesmala ben och stor överkropp. De glömmer ju en sak på vägen när de är på gymmet och tränar bena. Så är det. Sen behöver man inte se supermuskulös ut för att vara stark. Nej. Och ofta så är de inte så starka. Det är mest luft. För inte för att skryta, men jag ser ut som jag ser ut, som du ser mig. Och de som känner mig vet hur jag ser ut. Men jag är nog jävligt stark. Ja. Fast jag inte har så här markerade armar eller så här. Det är varenda så här muskel syns i, men det gör det inte. Men alltså, det är råstyrka, alltså, och det är den styrkan som de här uppblåsta försöker eftersträva, tror jag, på något sätt. Jag vet inte, för att de ska se starka ut, men jag kan säga så här. Jag har sett folk och jag känner folk som har jobbat ute i skogen hela sitt liv, eller på landet, eller med maskiner. De är superstarka, alltså de är råstarka. Mina pojkar som är 15 och 18, de utmanar mig i armbrytning. Ja, man ska köra armbrytning. Du vill inte köra armbrytning med mig. Nej. Och han som är 15, han hånade mig ändå. Mamma, du orkar inte. Jag är mycket starkare, jag börjar träna. Ja, men kom då. Han bara, dusch. På 2. Fan, jag tänker inte köra med dig något mer. Nej, men det är ju det som är så kul. För att de tror att så fort de börjar träna på gymmet så blir de starka. Jo, det är en annan slags styrka när du lyfter vikter. Men jobbar du med kroppen, då får du en helt annan styrka. Jo, och det är ju lite det här som i Rocky-filmen. Det är därför jag gillar Rocky när han kör mot ryssen. Ja. För där ser man ju, ryssen tränar ju på ett gym. Sylvester Stallone, casha in på Norrlands skuggsida. Jag skickar faktura. Ryssen kör ju i ett gym med så här, alltså modernaste maskiner och allting. Medan han åker till Ryssland och kör ut i skogen med så här stockar och grejer. Så man inte ens vet hur mycket de väger, men han lyfter. Och sen vinner han hela skiten. Det är som så här, vem är starkare? De trycker i steroider och de trycker i allt möjligt i Drago. Ja. Det är ju så. Det är ju så verkligheten funkar också. Ja. Och du vet, många av de här gymmarna då, om vi säger så, på så sätt, man ser om de har gått på steroider eller inte. Jo, det syns väldigt tydligt och man ser det oftast i nacken och ansiktet och så axlarna. För att en person som har tränat sig i 10 år och en person som har tränat i 5 år. Sen har det med kost och allt där att göra och sånt där, men man ser skillnaden på kroppen. En person som har tränat med steroider, en person som har tränat utan steroider. Fast nu när du är inne på det där med träning så läste jag faktiskt bara för någon dag sedan att det är ganska positivt. Nu ska vi inte bara kasta skit utan också ta fram det positiva. Det är ganska positivt nu med massa gym. För att tydligen så har alkoholkonsumtionen minskat bland ungdomar. Och det är ju bra. För att de är mer inne på att vara hälsosamma och träna än att välja att supa och liksom dricka eller röka. Så att tydligen så är rökningen väldigt, väldigt liten och alkoholintaget också. Jo, det är ju, jag fick se faktiskt en sån här diagram eller typ
enkät som de har fått fylla i anonymt. Där man svarar på massa frågor och sånt där. Men då har man ju märkt att ökning på andra saker istället. Jo, kanske, men samtidigt är det ju ändå bra. För jag menar, vi hade ju ganska hög alkohol. Ja, men vi hade ju ingen missbruk på så sätt, inga droger. Det var hade vi ju det. Jo, men så här är det. Då visste man exakt vilka det var som höll på med vissa saker. Nu för tiden, du kan ju beställa det på Snapchat, på mobilen eller på vilken app som helst, så får du det utkört här. Vadå, Kevin? Jag skojar. Ja. Nej, men alltså det har faktiskt blivit en ökning. Det har blivit mer normaliserad. Och det har blivit mer normaliserad bland tjejer. Så som jag har förstått det och märkt. Killarna har bytt en viss del av det missbruket mot ett annat missbruk, och det är spelmissbruk. Där du kan vinna snabba pengar. Det finns ju mycket missbruk, om man nu ska ta upp missbruk överlag. Alltså du har ju sexmissbruk och köpmissbruk och all missbruk. Och det är ju det som har blivit, alltså att grejen är ju så här att förr i tiden, då visste du oftast, och då var det inte såna här droger så som det är idag. Då var det mest folk som rökte braj eller rökte hasch eller en jolle, alltså söp och sånt där. Sen fanns det viss grupp av människor, sorts människor som kanske gick på de lite tyngre grejerna. Men det var mer sällsynt än vad det är idag. För du kan beställa det på nätet, du kan få det utkört, det finns ju sådana här vapar till exempel, där du kan beställa och det innehåller visst. Det har blivit mer syntetiskt. Det är ju som när du hade ju marijuana, du hade hasch. Det är ju olagligt. Sen kom det ju någonting som hette, men det var en syntetisk blandning som var som marijuana och hasch. Nu kommer jag inte ihåg namnet. Det var någonting. Och då var det bara för att det var inte klassat som narkotika. Då var det lagligt. Jo, men det är för att då ändrade de, men så fort de ändrar lagen och klassar den som narkotika, då ändrar de bara beteckningen i den, och då var den laglig igen. Och det är ju bara se den här tjorran som var på ett visst ställe här i stan. Där, jag såg det till. Där de hade razzior och allt möjligt. De sålde ju till ungdomar. Det såldes till barn och ungdomar. Nu vet jag inte om allt är utrett och hela sanningen, men det var ju saker, det var såna här vapar och det fanns ju godisar, det fanns. Men där ett tag möjligt. Så var det ju, då hade de ju grävt ner plantor på parken. Men det har de gjort i alla år. Plantor nere på Florans kulle och nere vid, lite överallt. Stadsparken hittades det. Alltså har man polisstationen mitt emot. Jo. Men det är ändå ganska vågat och ganska smart, för om du går förbi där, inte tänker du på, kolla det är en majaplanta. Men så är de ju ganska fina också. Jo, jag gillar den blomman faktiskt. Jo, den är god. Men jag gillar, alltså. Jag sticker inte under stolen med att jag har rökt en och annan jolle i mina dagar, men grejen är så här att jag tycker formen på blomman, på själva bladet, är så jäkla fin. Alltså jag hade ju ett sånt blad i Bibeln. Men det var inte näkta. Det såg exakt ut som en sån där. Så jag klippte till som jag torkade och så satte jag den i Bibeln och så tänkte en vacker dag. Kommer Gud och ge mig mer? Kommer Gud och ge mig en riktig jolle? Ja, och med det så, med de här skratten, gott folk, så avslutar vi dagens avsnitt. Jag får önska er en trevlig vecka, på återseende. Och förresten,
skriv på sociala medierna, på poddens sociala medier, på Facebook, Instagram, TikTok, ja, you name it, överallt. Frågor, och där också en grej som vi har tänkt på, att göra en livesändning. Ja. En livesändning där vi svarar på frågor live. Ni kommer kunna skriva in dem medan vi sänder på Facebook och Instagram kanske. Det kommer en ytterligare information på, men skriv på sociala medier om det är någonting ni hade varit intresserade av att vi kör. För att det är ju ett helt annat sätt än att sitta och spela in så här, och det kräver lite mera resurser och planering. Så att skriv gärna där. Får vi över 50 likes så kör vi en sån. Och då kommer det antingen nu innan året är slut eller i början på nästa år. Så att ju fler like, gilla, dela, kommentera, ju fortare kör vi den. Ja, precis. Så kom ihåg det. Carla, tack än en gång som vanligt för idag. Tack själv. Ja, vi har fått skratta mycket, men ändå tagit upp faktiskt viktiga ämnen. Ja, absolut. Och så där, så att med det vill jag säga, ta hand om er, behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Kärlek och respekt. Ha det bra. Tjingeling. Hej. Hej.